så är det då. Första varv ni är Ramona Krantz, Marie Stjernström och Hanna Larsson. Sen går vi ut på startrakan. Ser vi Hanna Larsson prova, vi ser Nina Petron kanske, Nina Höök kanske prova på inte med. Hällefors MK. På F, det blir som Filipstads MK. Nej, för skjuts i en SLMK finns det, Södra Lappmarken. Ja, jag bara tänkte.